I samma mening här nere i södra Sverige, då tänker folk på en 2 meter hög väst med skägg ner till knäna. Så man nydröpte en björn med sina bara händer. Så släpar han björn hem till kärringen sin. Sen lägger han björn på grillen, river skinnen av björn och he på kärringen sin. He på, det är slang vi sätter på i Norrland. Jag är med en kille som har cyklat till jobbet för att minska miljöpåverkan. Sen köper jag en fläskfilé, ekologiskt såklart. Sen tänger den i bordet från känslan av att jag dödar den själv. Sen gör min tjej fotmassage och städar hela lägenheten. Så mycket norrländsk man är jag. Nej men Åsen alltså, det är Sveriges mest tragiska ort. För i Åsele, det kan du köpa lägenhet för 7000 kronor. För samma summa här uppe på Pressbyrån, då får du en kaffekopp, en kexchoklad och Aftonbladet. Och det värsta av allt, att när det har gått ett år, då har lägenheten i Åsele minskat till 6500 kronor. Men alltså den pappersmuggen som du drar kaffe i på Pressbyrån, den har blivit retro. Så nu kan du sälja den på eBay för 18 000 spänn! Nej, men jag var uppe i Åsele finns så länge sedan. Och då har den stoppats en nykterhetskontroll. Så polisen frågar, jaha, har du druckit? Jag bara, nej. Då tittar han på mig, jaså, varför inte? Det är ju fredag!